skäller du för? Det lägger inte vila där. Kan du sparka fotboll? Kan du sparka fotboll? Alla. Ja, den är glömlig. Jag lurar det. Ja, den blir ju fan nice på Aron. Nej. Åh! Vad händer nu? Han betalar. Nej. Det gör inget. Och den bollen. Nu kan du få leka.